pågår en hel del förberedelse här nere i ska jag vända mig här eller? Bara berätta vad händer här. Ja, det som händer är att jag håller på att förvandla mig till kungen. Ja, han kunde inte komma så jag fick rycka in. Är det ett digert arbete? Ja, det är det. Det är ju hedersamt. Så det är rätt kul. Hur mycket är det attraljerna? Hur mycket är liksom den andra personligheten? Så? Det är väl både ena förstärker det andra. Men liksom, när man får på sig själva peruk så blir det på något sätt att man... Ja, man kommer in i rollen på ett enklare sätt. Alltså, det är jätteskojigt. Jätteschysst.